ska se om vi hittar någon fin bild. Kolla vad fin hon är där. Är det mamma? Hon är så lik. Ja. Om man säger så här, ja, hon är död. Då känns det konstigt om då skulle fråga så här, hur dog hon, när dog hon, hur gammal var du när hon dog? Eller alla skulle typ tro att det var när jag var liten eller någonting. Nej, det var typ förra året. Jag tyckte ju det var jobbigt att prata om, för att jag skämdes lite typ. Just liksom, alltså att det var självmord, det var ju det som var liksom det värsta. Mm. Eller så här, det var ju det som var, det sa man ju inte liksom. Nej. Jag tror inte att man försvinner när man dör. Jag tror att man blir en önande eller sådär. Det är självklart för mig vem hon var när vi alla fyra var. Hedvig och Sofia var ju så jävla små. De minns inte lika mycket som jag ju. Det var liksom inte mamma som valde och inte var mamma utan hon var sjuk. Jag har varit arg på henne för det hon har gjort. Alltså hon missar ju så mycket av våra liv.